Hej krimlurer, välkomna! Här sitter jag igen. Och vi har inte flyttat ännu. Så det blir en till video här i alla fall hos Jakobs föräldrar. Jag har hämtat ut ett paket. Och den kom idag. Jag har beställt från en hemsida som heter Mr. Gugu och Miss Go. Jag kan säga det innan jag öppnar detta att paketet kommer från Polen. På deras hemsida så stod det att det skulle ta typ upp till 5-14 dagar innan man typ skulle få paketet eller fattar jag det som. Så jag, när det hade gått nästan 14 dagar så mejlade jag till dem och frågade liksom, är mitt paket på väg eller var är det någonstans? För jag tyckte det tog så lång tid och det stod inte att mitt paket liksom ändrades på deras hemsida. Och så fick jag svar dagen efter. Så skrev de att ditt paket är inte på väg riktigt ännu. Som de skrev i mejlet så visade det sig typ att de gör alla sakerna på den hemsidan där på plats. De har liksom inte produkterna liksom färdiga, de bara plockar från en hylla liksom, ja här har vi den, och så skickar de iväg det typ. Den här gör de det tydligen på plats, skrev de, men sen vet man inte riktigt ifall det liksom är riktigt sant eller så. Men ja, jag ville ni skulle veta det i alla fall, att det kan ta lång tid ifall man beställer från den här hemsidan och de skickas från Polen. Men nu ska vi öppna denna, jag kan inte hålla mig längre. Nu är det. Jag tänkte jag ska sätta på mig dem så får ni se hur de ser ut på. Och det är ett par byxor, mjukisbyxor som ni ser. Men jag byter om och tar på mig dem så ser vi sen. Alltså hur nice jag var inte de här byxorna. De är ju asnice. Jag är jättenöjd med de här byxorna. De har väldigt skönt material och så har de liksom två fickor och så är det resårband eller vad man ska säga liksom här längst ner. De är liksom tajtare ner till och så är de pösigare upp till. Och det hoppades jag på att de skulle vara när jag beställde dem. Så jag är riktigt nöjd faktiskt. Så att, ja, detta var allt jag hade för den här videon. Jag vill liksom bara berätta snabbt så här. Visa upp byxorna och prata lite och ja. De har en hel del roliga saker på den här hemsidan. Mr. Gogo och Miss Go. Så att, gå in och checka deras hemsida. Jag länkar deras hemsida här nere i beskrivningen så får ni gå in och titta. Hoppas ni tyckte om den här lilla annorlunda halvvideon. Så får ni ha det så jättebra så ses vi i nästa video. Hejdå!